Nu är det mitt femte år med juleturnéen Stille natt, helige natt. Och jag känner mig väldigt, väldigt privilegierad som får lov till att vara med på rundtur längs kysten I Norge och se alla dessa fantastiskt flotta kyrkan och få möta folket rätt och rätt. När vi kommer fram till kyrkan så har man gärna en sån typ av ja, vi stoppar upp och så ser vi gärna upp I taket på det där allt det fina föregår mest. Och vanvittigt fina både utskärningar, malerier och ja. Vi har ganska varierat innehåll. Det ser kanske inte sån ut vid första ögonkastet när man ska gå på en konsert. Man får sig faktiskt en god latter och man får sig allvarstund och ett tanke och massa fin musik.